Något som jag alltid har vurmat för i min teknikundervisning och NO-undervisning också för den delen, det är att man gör saker som blir något på riktigt. Jag beskriver det här i detalj i en bok som heter Att bygga begrepp. Jag tänkte visa ett exempel därifrån som har fått förnyad aktualitet i och med de läroplaner som vi har nu som beskriver att man ska jobba med teknikarbetsområdets speciella arbetssätt. Och då finns det i kommentarmaterial från Skolverket så står det att man väldigt ofta, eller i skolan, inte når ända fram i den här processen, nämligen till produktion och försäljning. Och det här är någonting som jag har flera exempel på att jag faktiskt nådde ända dit fram med elevarbeten när jag jobbade som lärare. Och det här är, tycker jag, ett fantastiskt lyckat exempel på det. Om du kommer närmare med kameran ska jag visa vad det var vi gjorde. Det är nämligen så här att jag jobbade i Bagarmossens skola. Bagarmossen som är en förort söder om Stockholm. Och om man tittar där i Bagarmossen så var det ju så att gick man ner till centrum i tobaksaffärer och i andra affärer så var det så att det var inte så lätt att hitta vykort som handlade om Bagarmossen. Det fanns alltså inga vykort där det stod "Wish you were here", "Have a nice holiday in Bagarmossen". Och då lärde jag mig att när jag träffade alla de här människorna som var föräldrar och de som var elever och gick i skolan där, att för dem var ändå Bagarmossen, det var deras hembygd. Och många var väldigt stolta över att bo i Bagarmossen. Och det var någonting som väldigt sällan skildrades i tidningar och tv och press. För att det fanns en sån här nidbild av Bagarmossen med Nisse i Bagarmossen och allt det här som ett begrepp. Och då, på grund av mitt intresse för fotografi och på grund av de här bakgrunderna att det inte fanns sån här vykort, så tänkte jag, då låter jag eleverna göra sådana vykort inom ramen för teknikundervisningen. Och då fick eleverna gå runt i sin hembygd och fotografera sånt som de tyckte skulle kunna vara med på ett vykort. Och här är några exempel på sånt som de har fotograferat där vi tog färgbilder. Och naturligtvis var det flera som tyckte att skolan skulle vara med på något sätt. Va? Och den är ju med även på de här bilderna som sen är de här svartvita bilderna som vi lät eleverna också handkolorera. Här är en motsvarande bild på skolan som de sen med olika pennor har handkolorerat. Och här är bild på dem själva också. En väldigt tjusig bild från Lagaplan som centrum heter. Där. Sen så satte vi upp alla de här bilderna på stora papper och så helt i demokratisk anda så fick de välja ut de fyra färgbilder som de tyckte skulle vara med på det här vykortet som vi skulle producera. Och då valde de här bilderna. Och jag vet inte om ni ser här. Det var så att det var många människor som blev engagerade i det här arbetet. Bland annat någon som var flygfotograf. Så vi fick en flygbild över Bagarmossen av honom. Som vi fick ta med på det här vykortet. Så det här är det vykortet som vi lät producera. Som är med färgbilder. Med en trevlig sån här hälsning från Bagarmossen. Så står det på baksidan här att det faktiskt var klass 9A och 9B som gjorde det här. Men det här som var så fint också, det handkolorerade vykortet. Med bilder på tunnelbanan och titta vilka. Det är fantastiskt vackert det här. Och då när vi sen gick, efter att vi hade producerat och tryckt upp de här, så gick vi till, vi började sälja den till föräldrar och till folk i omgivningen där. Men också till olika affärer, jag menar tobaksaffärer och livsmedelsaffärer och så i Bagarmossens centrum. Och det här blev en formidabel succé. Eleverna var jättestolta, föräldrarna var jättenöjda och det gladde väldigt många människor att det faktiskt gick att få tag på ett fint vykort från Bagarmossen. Så jag tror att vi sålde närmare 10 000 av de här vykorten. Och då menar jag att det här är ett mycket bra, om det är någonting som liksom visar på entreprenöriellt lärande, där man blir en entreprenör och som ett arbete som genomsyras av entreprenörsanda, så är det här. Så att tillverka, att vara med hela vägen i produktionen, från idé till färdig produkt och försäljning. Lycka till!